Välkommen till Söndagsöppet special. Lars Molin, en av våra största regissörer, dramatiker och författare, avled för en vecka sedan. Mm. Och jag hade den stora äran att få göra en intervju med honom den 18 oktober förra året. Så därför vill vi hedra hans minne genom att visa pulsen med Lars Molin igen. Hej! Välkommen! Tackar. Varsågod och sitt. Mm. Står det till? Jo då, ja. Rätt bra faktiskt. Ja. Det är jättekul att du ville komma hit. Mm. För att du är aktuell på flera sätt. Dels så är ju Emmy nominerad. Och sen så, sen så kommer ju Kryger snart. Ja. Men vi ska inte gå händelserna i förväg, utan vi ska väl börja någonstans där vi brukar börja med, till exempel att säga att du är ju född faktiskt den 6 maj 1942 i Undersåker i Jämtland. Det stämmer så långt. Mm. Ja, då fick jag ett poäng där. Ja. Och de två första åren så bodde ni i Järpen. Ja, de byggde kraftverk i Järpströmmen. Mm. Och sen flyttade vi, jag minns ingenting. Jo då. Nej, något kommer du ihåg i alla fall då. Det har en fördel alltså att vara född i Jämtlands län, därför att landstinget har en tjusig... De köper alltid ett antal exemplar av varje jämtländsk författare. Jag kommer inte ihåg ett jävla dugg, men de köper böckerna. Jag är tacksam. Ja, vad bra. Din far då, Fredrik, han var ju bergsprängarbas. Mm. Och det innebar alltså att ni flyttade väldigt mycket. Johan Fredrik. Johan Fredrik, förlåt. Mm. Han var bergsprängare. Mm. Bergsprängare och bas för... Det var alltså tunnelbyggen och avloppstunnlarna till kraftverken. Mm. Och tog i regel 2 år att bygga en sån där. Och sen så flyttade vi till nästa och till nästa. Och sen var det slut på Forsa. Så var det slut. Och sen fanns det inte, men nej. Det innebar ju då att du gick i många olika skolor, men du tog ju realen i alla fall 1958. Och sen då var det dags att du skulle bilda familj, och då skulle du skaffa yrke fort, kom du på. Och då läste du in en herrmodskurs. Ja, lite senare kanske, men ja. Då, alltså, alla forsarna byggdes ut. Mm. Och så var det slut på forsar. Och då for farsarna och brorsan ner till Arlanda som byggdes 1959. Mm. Och då for jag dit, va? Mm. Sen så småningom så att man började plugga på brevkurs och sånt. Mm. Men första gången jag kom till Arlanda, då var det skogsbrander. Så hela jävla midsommarhelgen 58, då var vi ute och släckte skog, va? Men fan på, det var skåningarna som tände på för att slippa hugga ner det. Oj, ja, det kanske var, kan vara. Ja, kan det vara. Preskriberat. Det är preskriberat, ja, ja visst. Men du har ju alltså byggt, du var ju vägmästare. Mm. Ja. Och för er som inte vet vad en vägmästare är, så vad är en vägmästare? Vad gör en vägmästare? Eller vad gjorde en vägmästare då? Ja, det är det samma då. Det är han man skäller som fan på när inte snön kommer iväg på morgon. Det är framförallt underhåll. Man sandar, man plogar och man byter lampor i stoppljus. Och, ja. Det är ett underhållningsarbete som finns över hela Sverige. Mm. Nej. Det här med skriverit då, för jag vet att din mamma Astrid, hon tog in med sig 58 stycken Dickens romaner in i bot. Mm. Mm. Och du läste ju väldigt mycket. Du tyckte ju inte om att skriva uppsatser, har jag förstått. Ja, det är överhuvudtaget jävligt svårartat förhållande till skolan. Ja. Skolan. Det är dessutom ett otroligt svårt förhållande till ungdomstiden, för jag redan tidigt ledsnade jag på att vara barn. Ja. Jag menar, det här börjar redan när man ska gå på bio, va? Det börjar med att tjafsa. Man ska vara 15 år. Mm. Och det ena med det andra så det var för tidigt allting. Jag var ju tvåbarnsfar innan jag var 20 år, vet du. Så jag var jävligt trött på våra barn. Mm. Och ja. Du blev vuxen fort. Jag ville bli det. Ville bli vuxen fort. Idag är det väldigt konstigt, för då vill ju ungarna aldrig bli vuxen. Nej. Vet jag. Skillnad. När det här med skrivandet då, vad var det som väckte ditt skriveriintresse? Ingenting egentligen. Jag hade en tanke på att bli författare. Mm. Utan, ja, det är en sån här historia som jag brukar dra i olika former. Man måste alltid berätta så att det blir någorlunda kul att höra på. Mm. Men kort var väl egentligen det att jag funderade på allvar att bli politiker. Mm. Och backas också av en del folk som
hade väl insett att genomsnittsåldern i riksdagen var åt helvete för hög, och fick de in en riktigt ung igen så skulle det väl underlätta, va? Mm. Så att jag satsade rätt bra på det. Och en av frågorna som jag drev, det handlade om sommargästerna som är på köp av Öregrund och Östhammar. Och så gick inte det där bra politiskt, så att jag gjorde helt enkelt så att jag skrev en insändare till Norrtälje tidning. Ja. Satt på natten på vägmästarkontoret och skrev och skrev, och den var 40 sidor lång. Men jag hade liksom fått kläm på den där jäkla idén, alltså hur man ska inte få köpa stadsplanelagda hus i en liten stad. Mm. För då mörklägger du stan med tiden. Mm. Så jag funderade som fan på det där, och så kvällen efter var det snöstorm igen, och då satt jag där och skrev, och då blev det 70 sidor. Mm. Och sen höll jag på med det där i flera veckor. Och jag var ju rasande, det var ju väldigt viktigt. Mm. Men så gick det väl ett par veckor, så började jag skratta, för det var ju rätt kul också. Mm. Och så märker jag då att jag är inspirerad av den tidens tv-teater. Mm. Och då skriver jag då liksom Olof, kolon, vad de säger, va? Mm. Och så var det då liksom olika personer, kommunalrådet i Östhammar var för tråkigt. Mm. Då ersatte jag han med en farbror som var kolonialvaruhandlare i Sundsvall. Och så blev det alltså en historia som handlade om någonting, och så småningom fick den av en bonde som jag kände dropp ordet, namnet Badjävlar. Mm. Det var det första jag skrev. Det är egentligen en djupt allvarlig historia som handlar om... Och det blev ett fasligt liv om det där med Badjävlar, för att det var ju så här att Olof Palme var ju med i filmen. Ja, han hade inte velat vara med. Nej, nej, men han råkade komma med. Han råkade komma med. Och sen, alltså filmen blev ju mer eller mindre, man kan säga, den blev satt i karantän, den blev stoppad. Ja. Visningsdatumet blev framflyttat. Och det berodde inte på nakenscenerna. Ja, den låg till, som man säger så. Men det var ju alltså en tid då man var jävligt högaktningsfull med politiker, och jag valde skildran som de var. Mm. Palme var jävligt delad inklippt, alltså. Mm. Men han blev varg på dig också? Ja, det var det. Skällde ut och skrev brev och... Ja, det var riktigt. Mm. När vi var som värst i gasen med det, så säger min hustru då att en jävla tur att vi inte bor i Moskva. Då har du säkert blivit kompis med Solzhenitsyn. Så det var lite helt levrat ett tag, det var det faktiskt. Vi ska ta och titta i alla fall på ett avsnitt utav Badjävlar, det kommer här. Låt mig vara. Vad sänds det? Vad har han gjort? Han slog oss med hösbetten. Vad fan säger du att han gjorde? Slog han med hösbetten? Ja, den där kan man ju tro om precis vad som helst. Nej, lugnare nu. Slog han med en höga, för sa du? Men ni måste ha gjort någonting då. Försvarar du honom också? Ja, han brukar väl alltid vara så lugn annars. Det här måste man ju ringa till polisen. Ska han slå barn? Det är ju rena misshandeln. Jag går och talar med honom. Nej, men du, lugnare nu lite. Ring till polisen. Det här du, det är egentligen en polissak. Det här du, det är det inte, Per. De är barn. De har väl rätt att få renna omkring här. Du vet ju kanske inte vad allemansrätt innebär. Jo då, men att de trampar i rapsen, det skiter jag i, för det gör älgen också. Men när de börjar kasta sten på kvigor som ska till och kalva, då har det gått för långt. Eller ingår det i din allemansrätt? Du borde ta och lära dem där veta hut innan det har gått för långt, annars får du ett helvete längre fram. Men så länge de är på min gård, så gör de som jag säger. Det är väl inte för mycket begärt. Vi kommer inte att bli kvar på din gård så värst mycket länge till. Ja. Ernst Günther. Mm. Och sen hans söner också. Ja, den ena av dem är regissören Rickard. Rickard, ja. Jävla frö var det. Det är ju så här då att vi hörde också Finn Zetterholm och Bengt Sten. De klipptes in med såna här små tänkvärda visor då. Så här. Det var lite så här... Ja, det var en period då på 70-talet då det inte gick att genomföra ett årsmöte utan en trubbadur, va? Så det är klart att vi använde trubbadurer, va? Det var jävligt effektivt, va? Ja, jo, det är sant. Vidare i programmet då. Jo, alltså det var just det här att det fanns ju alla typer i den här Badjävlar. Alla som har varit på semester och sommarställen vet ju att det här Badjävlar, alla dessa människor existerar ju förr eller senare. Vem var det som spelade konstnären?
Åh, det är mycket gammal fin skådis. Det är Åke Fridell. Åke Fridell, alldeles riktigt. Man vet aldrig, nej. Är det bingo där uppe? Det är bingo där uppe. Ah, oh. När bestämde du dig att vägen... Vad är vägen för skrivandet om man säger så? Nej, det började inte. Det var Lars Löfgren, han som varit så småningom chef på Dramaten. Han var chef för TV2-teatern. Mm. Och han uppmuntrar mig så, har du flera pjäser så skickar de till mig. Ja. TV2-teatern har nyss börjat. Ja. Och det så betalar de rätt bra. Mm. Så tänkte jag, kan man skriva en månad så blir det ju pengar. Man var så jävla naiv på den tiden. Mm. Men han gjorde det, jag skrev flera pjäser och han köpte och spelade in dem. Mm. Och sen blev det bara helt enkelt att jag hamnade in i det hela. Mm. Jag vill inte säga att det är inte roligare att göra film än att ha en riktig snöstormstyng på Vägverket. Men om jag säger det, så lite snöstorm på Vägverket. Borde det mera snöstorm skulle vara roligare där, men hela somrarna var jävligt tråkiga. Men var det någon som lärde dig att skriva överhuvudtaget? Nej, det kan man säga. Skrivaryrket är ett yrke som man kan lära sig skriva svenska, stava rätt och sånt där. Men fantasi lär du aldrig. Du får det någonstans på vägen. Mm. Kanske född med det. Mm. Ja, det är bra om man har en bra släkt. Mm. Ju mera galenpannor i släkten, ju bättre blir författaren. Sen kan man säga det att man lär sig jäkligt mycket på att läsa. Mm. Jag har läst mycket och framförallt film, då har jag lärt mig genom att gå på bio. Mm. 4 gånger i veckan gick du på bio? Ja, det var så ofta pengarna räckte, va. Mm. Och på den tiden, jag bodde i Sollefteå en stor del av uppväxten. Det fanns det på den tiden 4-5 biografer genom att det var så mycket militärer. Mm. Och jag gick aldrig på film, jag gick på bio. Mm. Man gick dit och så, vad fan, det var någonting ikväll också, va? Mm. Så det var inte så där cineastiskt eller någonting sånt där, utan man såg det som fanns. Mm. När det gällde just bio, så var det ju så här då att när du hade gjort höjdhoppan, så gjorde du ett samarbete med Skådebanan och hyrde en biograf och såg till att folk fick se filmen så billigt som möjligt. Vad hade du för idé med det där? Nej, det var sur på att den gick rätt bra höjdhoppar, men var ingen höjdare med sig. Så. Och då fick jag för mig, alltså, eller sa som det var, att det är fel när man maximerar vinsterna. Ja. Det är bättre att komma folk. Ja. Och då lyckades jag genomföra ett prov på en biograf. Och då tjänade vi jättemycket pengar. Ja. Trots att vi liksom sänkte priserna. Mm. Det kom mer folk. Ja, du vet, men bio fungerar så att man försöker maximera priserna för att den ska gå runt på 50% för att ge en mycket ordentlig vinst när det går för fullt. Ja. Och jag menar på att man ska höja det där så att man en bio ska gå runt på 30%. Ja. Och sen så ska inte priset upp dem speciellt mycket mer. Mm. Det där var ingen på Filminstitutet som tyckte om, vad jag säger så. Nej, men filmen Höjdhoppan blev i alla fall väldigt kul. Och vi ska få se ett litet avsnitt ur den. Kommer nu. Kära vän, pinnen, Engman. Jag ber att få framföra sportklubbens och socialnämndens hjärtliga gratulationer. Ja, och är det någonting som saknas, så säg bara till. Nya skor kanske. Jag tycker att träningsoverallen, den ser lite sliten ut där. Ja, några nya höjdhoppsribbor får väl sportklubben stå för. Du skulle inte kunna ta och sätta allting på 1 liter, då? Ja, så vill jag meddela att sportklubbens nybildade höjdhoppssektion har ordnat en tävling för dig. Ja. Fan, det är ju vi som är tränare. Hur uppbyggnadsschem? Ja, jag tar det. Ja, ni ingår givetvis i den nybildade höjdhoppssektionen. Naturligtvis. Ja, visst. Fan, ni är våran. Vi såg honom ju först. Ja. Skulle man inte kunna få ett litet smakprov kanske? Erik, hoppa en gång. Om du inte hoppar så stannar han hela tiden. Ja.
Ja, Erik. Asko Sarkola. Vi såg också då Thomas Nordström och Staffan Hallerstam som tränarna. Mm. Han blev läkare, han Staffan Hallerstam, tror jag. Jag tror han är. Ja, bra skådespelare. Synd att han... Ja. Men han kan ju vara läkare för det, fast han är skådespelare. Ja. Jo, det är ju så här, nu saxade ju han här, Asko. Fast det finns någonting som heter den här floppen som gör så här. Och vem var det som uppfann den här floppen? Den kallas ju för Fosbury Flop. Då har du fått ett namn. Jag skulle vilja ha hela namnet. Det var svårare. Vad heter han i förnamn? Det är det du menar. Kanske det. Bill. Nej! Han heter David Fosbury faktiskt. Oh. David Fosbury. Men det var... Du får stå kvar i alla fall. Ja. Jo, vi pratar om då med ditt skådespelarval. Så är det ju så här då att du har jobbat med väldigt bra skådespelare. Du har jobbat med Tommy Jonsson i din första, bland din första grejen du gjorde. Och sen är det då så att jag har försökt många, många, många gånger att få hit Ingvar Hirdvall att prata om sina historier då. Så här med så. Och när han har då sagt någonstans att när du regisserar så regisserar du med hjälp av historia. Att du sätter honom i någon form av stämning så att säga. Och du lärde dig att regissera genom att kolla när Christian Lund regisserade Badjävlar. Och då upptäckte du med att regiarbete handlar mer om planering. Är jag fel ute? Nej. I början så var det väl, kan man säga, på regisidan var det ju ganska bra för mig. För jag har ju varit arbetsledare nästan hela mitt liv. Och filmregi är jävligt mycket arbetsledning. Och sen det andra, det är ju att få skådespelaren och dels förstå. Och dels bli på ett jävla bra humör för det hela. Så att jag förstår vad han menar, Hirdvall. Sen kan man alltså, nej jag vet inte, sen har jag alltid tyckt om att berätta och då lockar du in folk i stämning så att säga. När det är en tragisk historia, då vet de att det är tragedi på gång och så vidare. Men det är sant alltså, jag snackar nog jävligt mycket på inspelning. Så att de förstår. Nej, det brukar sluta bland att teknikerna kommer säga åt att du, Lars, nu måste vi ta den här scenen. Jag behöver aldrig springa och tjata på folk att de ska göra det, utan de brukar hämta mig till verksamhet. Fast sen är det ju så där också att man gör ju gärna lite myt om sig själv. Det är ju så med filmregi att det som är viktigast med det är att vara jävligt förberedd. Det går inte att hoppas på att Gud hjälper en, utan du måste nästan ha gått igenom allting i detalj. Och speciellt på senare år, för det har blivit så dyrt att filma. När du gjorde Kejsarna i Portugalien, då var det också, Ingmar Hirdvall gjorde en jättebra prestation där. Och tror du att du kortar ju ner och fixar lite där? Du hoppar ju över Klara Finnas barndom och såna här saker då. Vad hade Selma sagt om det, tror du? Jag vet inte. Jag undrar om Selma hade... Selma Lagerlöf alltså? Jag tror inte hon hade någon humor, Selma. Så. Tror du inte? Nej, så det kan ha blivit jävligt bistert. Och sen så var det problem med den filmen. Jag insåg det inte själv, utan det var någon annan damresursörskollega som sa åt mig att hur löser du den här incesthistorien? Och fan, tänkte jag, vadå incest? Selma hade ju aldrig tänkt på det. Och då var det dagens debatt. Och då satt jag och funderade länge, hur ska jag få det där och inte bli tvetydigt? Men det var skitenkelt. Jag införde Gunilla Nyros som morsa. Och med hon i köket blir det ingen incest. Och det tror jag att Selma skulle uppskatta. Vi ska i alla fall se ett litet avsnitt ur Kejsarna av Portugalien. Kejsare. Jag vill inte höra mer om det där dumpratet. Klara Fina är ingen kejsarinna. Hon är... Det är som det är med den saken. Och så lämnar du tillbaka de där sakerna till mor i Falla. Och börja arbeta. Du behöver inte kalla mig kejsaren. Och inte Börje och Olbengtsa heller. Jag har inte de som jag känt längre. Men Agrippa... Jag kommer aldrig i livet att kalla dig för kejsare.
Du är inte riktigt riktig nu, Jan. Jag hade Klara Fina inte redan varit kejsarinnan så kunde du ha blivit den. Sluta! Men nu är det upptaget. Mm. Jo, det är ju så här att Victor Sjöström gjorde ju den här två gånger. Bland annat en version i USA 1925. Och då undrar jag om du vet vem det var som spelade Janne Strålycka i USA-versionen 1925. För du läser ju väldigt mycket, har jag hört. Och du kan väldigt mycket, så jag tänkte du kanske visste det. Ja, 1925 i USA, vem kan jag spela? Inte Rolf Lynn. Nej, inte Rolf Lynn. Nej. Inte Charlie Chaplin. Nej. Nej, det var väl han själv förmodligen. Nej, det var Lon Chaney hette han faktiskt. Ja. Men det visste du nästan inte alls, det kom ingen poäng där. Nej. Jo, nu ska vi ta och titta på ett litet inslag som kommer ifrån en puls gjorde för ett tag sedan. Kommer här. Hur känns det nu att se er igen tillsammans? Nu hur känns du känner dig nu? Hur känner jag mig att se er? Ja. Nej, men tre kärlekar går ju nu. Tre kärlekar går ju nu. Hur känns det att se på den igen? Jag tycker det är som ett gott vin. Ett fint vin som blir bättre och bättre för varje år. Jag är förvånad. Den håller bra, tycker jag. Det kan inte bli en uppföljning på den. Ja, du får väl ringa Lars Molin och prata med honom. Ringa regissören. Ja. Blir det någon fortsättning? Nej, ska det aldrig bli. Den slutar precis. Den är, ska inte göras mer på. Däremot så kan man skildra en, det kan vi göra en ny historia som handlar om. Det finns ju massor med saker att berätta, men den historien, den är körd och färdig och paketerad och klar. I och med att det här gården alltihopa, det är borta, så är det en ny människa som... Mm. Historien handlar ju också om den här urbaniseringen, hur... Ja, han blev bilhandlare istället för flygare och så vidare. Hur vet... Alltså, om man nu tänker så här lite... om man ska säga kommersiellt i någon citationstecken. Mm. Så att jänkarna, de mjölkar ju, gör sequence och de gör det. Jag menar, Dallas fick ju någonting som heter Knots Landing då, med ena brorsan Ewing då, så gjorde en egen serie och så vidare. Jag menar, hur vet du att du ska säga stopp? Nu får du vara nog, nu vill jag inte fortsätta längre. Känns det, även om du skulle vilja, så känns det liksom att nej, nu är det dags att säga stopp? Nej, det är att, hur ska man säga, jag försöker alltid ha någon mening med vad jag skriver. Mm. Och upprepandet är ju i sig ingen mening. Nej. Och den ekonomiska sidan, det är liksom inget stort argument en sån här gång. Nej. Tycker jag. Och det kan man ju säga då kanske lite förmätet, för jag har alltid haft något nytt på gång. Mm. Och jag tror att det är jäkligt viktigt där, med tanke på att jag började med att skriva om en viktig sak för mig. Mm. Så är det många, många saker som jag skriver om, så finns det en botten i dem, även om man kan använda humor. Mm. Och bara fortsätta den här serien, den ger ingenting. Nej. Däremot så kan man göra någonting annat som mm. Vi har ju inte gjort en ordentlig serie som handlar om 70-talet än. Nej. Vilket är på tiden nu. Mm. Den tatuerade änkan, Lars. Mm. Den är alltså nu Emmy-nominerad. Ja, det är riktigt roligt. Ja. Hur hade du väntat dig det? Nej, det hade jag definitivt inte gjort. Mm. Jag tycker för det första, historien är så svensk. Ja. Och amerikanerna är så amerikanska. Mm. Så att jag tror inte det fanns någon gemensam nämnare, men det gör det tydligen. Men det är smickrad alltså, det är... Vad ligger i själva botten för den tatuerade änkan? Alltså, för du har sagt en gång så här, och nu får alla människor, jag ber alla om ursäkt, men jag tycker det är så bra citat, för du har sagt så här att häromdagen så var det en dam som skröt med att hon var 66 år och inte hade en rynka. Då kallar du henne för teflonkärring. Kan jag uttrycka mig så? Jo, du har uttryckt det så. Och jag menar alltså, med all respekt nu då, ja, då menar jag så här att det är en hyllning då till den medelålders, en 55-60 års damer, att vara stolt över den du är liksom. Försök inte göra det till något annat. Egentligen så var det så att jag tycker det är väldigt otäckt att kvinnor försvinner. Ja. Någonstans försvinner de mellan 47 och 62. Ja. Och varför gör de det? Jag menar, de har ju en kolossal, jag menar... börja undra ju det. Vad är de någonstans? Jo, de är livrädda för att bli 50, som håller sig på 47-årskanten så länge de kan. Och sen så tar det ju naturligtvis tiden ut sin rätt och då blir de 62 över natten. Va?
Det är väl så kanske. Och så gör jag den här filmen för jag tycker att ja, men damer i min ålder, vad fan. Mm. Var 56. Mm. Och det här liksom, hur undviker man att bli skrynklig? Vad heter det, rynkig? Mm. Jo, det gör man naturligtvis med att äta god mat. Mm. Jag tittar på dig. Mm. Du har inga anlag för rynkig. Tack för att du ville komma hit. Nej, inga anlag för rynker. Nej, naturligtvis. Därför då är det lite roligare tycker jag med en lite rund kvinna som mår bra. Mm. Och det är just det här att man är så rädd för de här fan. Mm. Och dessutom så finns ju en annan bit i den här filmen. Det är ju att de gamla kvinnorna kommer ju naturligtvis vara en ekonomisk maktfaktor om de bara inser det. Mm. För gubbarna dör ju 10 år tidigare. Kärringarna ärver ju alltihop. Och gaddar de ihop så kommer de ju äga hela börsen naturligtvis. Hur ska du förklara det här i USA när du vinner en Emmy? Ja, det här blir svårt. Det här ska ligga lågt med. Vi ska nu få se i alla fall ett avsnitt ur Den tatuerade änkan. Kommer här. Ja. Jag har läst någonstans att dina favoritfärger är som Mercedesvitt, Jaguargrönt och Ferrarirött. Du är inne på bilar och du undrar, vad är det för bil som Erland Josefsson? Vi ska säga att det var Erland Josefsson och Mona Malm som spelade det här. Mm. Men vad är det för bil han har, Erland Josefsson? För bil? Ja, alltså i filmen. En Aston Martin. Det är Aston Martin, precis. Alldeles riktigt Aston Martin. Vi tänkte att du hade kanske glömt det. Vi tänkte att du kanske hade glömt det i all... V8, aluminiummotor på 410 hästkrafter. Få lite tänkt så här, okej. Hur mycket rymmer tanken? 110 liter. Okej, så. Det dubbla tankhål på den också. Ja, nu börjar vi snudd på reklam, nu får vi inte fortsätta. Nej. Den tillverkas inte. Vad sa du? Den tillverkas inte. Nej, då åker du ner. Det är... Nej. Jävla tjuvtag, va? Nu har du gett dig på någonting som också är, kan man säga, nationalmonument. En stor nationell person i alla fall som är Krüger. Hur bestämde du dig för att du skulle göra en film om Krüger? Nej, det var en kille som heter Örjan Enström som funderade konkret om jag ville det. Mm. Och jag är liksom lite fascinerad av historia. Mm. Och Krüger är vi inte obekant i Norrland. Det var rätt många som gick på öronen på honom. Alltså Svenska Cellulosa-bolaget och alltihopa det här. Mm. Så att det liksom växte fram och så småningom så insåg jag att det går inte att göra bio på det. Så att jag presenterade för SVT Drama, Kurman och... De tände på det, så nu är det en färdig film. Mm. Men det är ingen sånt här som man har gått och burit på i 40 år eller något sånt där, utan den har ungefär samma upprinnelse som Kejsaren av Portugalien. Mm. Det var någon som väldigt gärna ville ha den gjort. Mm. Och så intresserade den mig och så tog det form. Mm. Och nu är den färdig. Stöttar du på patrull någon gång under själva arbetet? Hur länge jobbar du med manusarbete och sådär? Nej, det tar väl en 5-6 månader. Mm. Och nej, det är ingen som har varit tvärtom. Vi har till och med fått låna tändsticksbolagets möbler. Alltså, ja. Nej, det finns så stort intresse och sen finns väl en misstänksamhet ifrån vissa. Ja. Men den har avtagit nu, för nästan alla som var med på den tiden är döda. Mm. Och man får säga vad man vill om de här nya finanssönerna. De är mycket lite skyddade om sina, ja, det som har varit och varit. Mm. Dessutom är det en fiktiv historia, så att en fakta är inte det viktigaste i filmen. Mm. Utan den har liksom en annan kärna. Varför valde du Johan Rabeus att spela huvudrollen? Ja, det gav sig själv så att säga. Han är rätt porträttlik. Mm. Och han är trespråkig. Mm. Han kan franska bra, mycket flytande. Mm. Och Krüger var ju naturligt flerspråkig. Mm. Och så har han den här karisman som jag tror att Krüger hade, alltså en tillbakadragen karisma. Mm. Så att det där föll sig själv på något vis. Mm. Ja, det verkar ju väldigt naturligt liksom för att... Det enda som är ovanligt med det är att jag brukar nästan aldrig jobba med en huvudroll som jag inte har jobbat med en mindre roll. Johan har aldrig jobbat med tidigare. Nej. Det var en jävla rolig överraskning. Du har också sagt någonstans att du, i alla fall då, att du inte gärna jobbade, eller gärna, men att du inte jobbade med... Dramatens skådespelare, därför de hade... Man slänger ur sig. De ringer ju aldrig och frågar om jag vill recensera det.
Och då är det klart, då plättar man till dem så du. Ja, så det där är preskriberat. Ja, ja, nästan i alla fall. De kunde ju ringa. Men Johan Rabeus var i alla fall, det gör de säkert nu. Nu ringer de. Johan Rabeus var i alla fall ett väldigt bra val. Och vi ska nu visa en liten snutt ur Kryger som kommer här faktiskt. Mm. Mm. Vi ska tillägga då att det här var alltså en arbetskopia, så det var inte riktigt klart än, men det börjar bli klart. Ja, det närmar sig som det heter. Mm. Vad tror du hände i Paris? Talar jag inte om. Nej, du talar inte om vad som hände, nej. Jag har låst in sista avsnittet så att ingen ska tjuvtitta. Nej. Jag vet det knappt själv. Vi filmar den i mörker bara för ingen skulle liksom. Utan film också. Utan film också. Utan projektor, kamera menar. Jo, Lars, nu ska vi ställa en fråga här. Vi pratar ju Tändstickskungen här. Mm. Och nu ser det någonstans här så har jag en sån här liten... Jo, jag har en liten aska då. Den är helt nyinskaffad. Ja. Och den ser ut så här, den här lilla tändsticksasken då. Och då tänkte jag höra, hur många tändstickor rymmer en sån här ask? 50. Hade du sagt 36, då hade du kommit på kanonbra. Men du menar nog det, så du får kanonbra i alla fall. Mina damer och herrar, en stor applåd för Lars Molin. Tack för att du ville komma in. Tack.